Ja, Anna har kommit på en bra sak. Vänta, vad kom du på? Jag kommer ju på. Jag bara kände för det där. Nu, ja. Weird hair. Weird här. Ouch! Jag vet inte. Vilken klappade du? Ingen sörjer när du dör, ingen ska sakna det du gör, ingen vill veta var du köpt din tvätt. Och fast du gjort allt som man ska, du är artig, du är glad och du har tränat bort din dumma dialekt. Nästa lördag kanske vi ska titta på ett hus. Det finns några